Så, Wow. men kan inte vi ska säga typ hej och välkomna till en homa på flätvideo. Jag har med mig, inte kan du, Golkia. Ja, det är jag. Och så är jag den där Kia. Den där jävla Kia, så fan vilken jävla snubbe. Jag missade. Funkar det inte bara typ, au! Du slår mig på rumpan! Du slår mig på rumpan! Jag vill inte slå dig på rumpan, det här är en yxa! Jag är redo! Nej, det är fan nej! Nej. Du slog ju inte rent! Jag puttar ner stocken, hejdå stocken! Ner med stocken! Ska stocken. Varför men ska stocken ner? Okay. Den ska ner för den sitter fel! Det där gick inte alls bra! Vi kanske ska gå över stocken! Jag klarade! Nej! Golki. Jag är inte bra på att klättra. Jag förlorade mitt certifikat från klättringsskolan när jag ramlade. Tror du det går att komma igenom detta hålet? Så. Oj! Jag ville bara gå igenom hålet, okej? Okay? Jag försökte nästan. Jag dog nästan. Alla yxor! Oh my god! Alla yxor! Golki. Ska du ha alla yxor? För man blir extra stark då. Yxa en lille till jäv! Jaha, vad ska man ha yxa i? Och det här. Ja, jag måste hämta en yxa nu. Så, upp. Och iväg! Jag missade hela kabeln. Väldigt dramatiskt. Ja. Titta, jag måste bara plocka upp min yxa igen. Kommer du nu? Jag är ju riktigt så här proffs på att åka yxa, så att säga. Jag tog en kurs i det här. Ja, jag känner det. Du är proffs. Men yxa är väl inte standard? Jag har inte fått rätt håll. Du får kämpa och sikta. Klarar du det? Nej! Du, hallå! Alltså, kommer du hit? Ja. Hej, hej! Jag såg att det blev en checkpoint, men jag ville försöka ändå. Jag klarade det, såg du? Ja. Jag trodde inte jag skulle klara det. Ska vi hoppa över? Hoppa. Ah! Vad okay. Du jag trodde. Jag trodde det var lösningen. Nej. Det var fel. Vad ska vi göra? Du har inte kvar yxan sen förut. Vi kanske typ ska hugga sönder plankorna. Jag tror det hänger en yxa. Här borta. Ja, där är det. Tror du att du kan hantera yxan? Ta titeln. Med båda händerna. Och så tar jag tag i dig. Och då, med hela ditt huvud. Så. Du knäcker nacken på mig. Lyfter du din kropp? Lyft din kropp. Du vet att Kia hoppar upp på min rygg här nu. Så missar du hela mig. Du kan bara stå på min rygg här. Kan du liksom få tag på yxan? Jag fick tag på den. Jag är yxmästaren. Om jag klättrar upp så här med hela min kropp. Jag får inte loss den. Jag tror att det här är rätt så. Jag fick loss den. Jag fick loss den. Ja. Jag är yxmästaren. Jag kan hantera yxor till skillnad från andra. Ursäkta mig. Det är sant. Shit. Vänta, testa hugga sönder de där plankorna. Jag ska testa hugga sönder de där plankorna. Jag står hugg sönder de där plankorna här, yxmästare Kia. Ja. Tror du att någon kan bli huggen?
Jag vill ju inte vara kritisk, men du verkar inte så bra på att hugga yxorna. Jag kan visst hugga yxor. Vad gör? Jag vinner, det är vad jag gör. Ramlar du? Jag ramlade. Oh, jag hittade en snabb väg. Som ja, det var här man skulle, ja. Jag failade på den snabba vägen som jag hittade. Du ser alltså att jag klättrade runt hela resten av utsidan på huset i onödan. Ej, jag finns just en pinne. Jag föll ner för en kant. Just din arm sitter fast. Jag föll. Kort för dig. Ja, dodgade den. Du förbann, vad hände? Jag vet inte. Du var så där. Jag flög bakåt. Jag håller fast denna riktigt hårt så du kan få ta den sen. Ser du mig? Ser du mig? Alltså, jag kan inte nå den där. Jag tror bara vi behöver typ försöka kasta över den. Nu förstår jag varför du är yxmannen och inte innehåller kvinnan. Så, ta den. Du är bra på att hålla pinnen. Men jag höll den pinnen bra. Som en pinnhållare. Wee! Oh. Vill du döda mig? Nej, jag försökte bara secura det. Så. Oh, woho! Är du... Allt det där jobbet! Fast du skulle... bara hoppa ner på ett stup med pin och dö! Jag vill bara ha den rätt vinkel, okej? Okay? Det här ser inte rätt ut, men jag kör ändå. Nej! Hur klarar du det där? Jag är en pinnhållare! Den pinnen kommer ju helt klart att ramla ur. Ah! Wow! Ah, jag har pinnen! Det där förväntar jag mig inte, jag är pärs. Vad? Jaha! Okej, nu flyttar vi på den där, för det känns som att man borde flytta på den. Men var ska den ens? Jag tror den ska upp hit så vi kan inte ta in den här kedjan. Tror du inte vi kan få tag på den ändå? Jag tror den är precis till, eller för långt ner typ. Ja, men jag tänker man ska ju hoppa upp på stenarna väl? Du ramlar ner! Oh! Jag ramlar inte ner! Nej! Oh, du ramlar upp! Jag ramlar upp! Vad hände med den? Kedjan? Ska jag? Nej, jag vet inte. Eller jag tror bara vi ska dra den längre. Sluta. Alltså. Jag tror bara vi ska ta dra den längre fram här så du kan komma upp där. Så man ska typ dingla sig. Jag tror inte vi ska ha kedjan alls. Jag tror bara vi ska använda den som liksom en boost-plattform för att komma upp på taket. Nej, men jag tror man ska typ åka fram och fram och tillbaka med den. För att komma upp någonstans. Ramlar ner. Detta försöket klarar jag det till 100%. Det är precis som jag... Fan, det går inte för tag på den! Okej. Fan, du gjorde så att jag såg att jag tar in den, men jag tog inte... Yes, jag kom upp! Go! Nej! Nej! Ta tag i min tigurt och lev livet. Det här är ett glidigt jävla tak! Glidigt tak! Vad ska vi göra här uppe? Jag får bygga det här taket! Vart ska vi ens? Nej, vilken jag dig! Jag kom på nu vad vi ska göra! Vad ska vi göra? Det finns en båt där borta! Nej! Tack! Vänta, kunde vi bara gå? Nej, vänta, vi kunde ju inte ens ha gått dit. Ja, så vi skulle göra.
Nej, vi hade ju bara kunnat putta upp den här vagnen och bara gått över taket där. Vi drar till båda. Våra svåra, våra vagn. Jag är redo. Det var 7 minuter väl slösade. Lärde oss mycket franska i alla fall. Ja. Baguette. Båten kommer ingen vart. Varför tar tag i mig? Det var du som tog tag i mig. Så ta mig till vattnet. Jag kör väldigt mycket på hopp och juck-tekniken där. Det går så bra. Det går jättebra, jag lovar. Du tycker bara ner båten. Det är bra. Fint, den där. Ja! Hej, vi spinner land. Du kan inte bara hoppa ur båten. Nej. Det här går jättebra. Tjo hej, tjo då. Här kommer vi. För att sluta få min åra i ditt ansikte. Så. Nu åker vi. Jag kör juktekniken här. Jättebra. Jag tog min åra här. Fast sluta ta min åra under armen. Vadå? Låt den vara det. Det går jättebra detta. Ser du inte hur mycket jag styr båten och sånt? Jo, absolut. Men alltså. Ja! Det är jättebra, det går jättebra, Goki. Titta! Wow, vi är här! Wow, gaming! Nej, men nej! Åh, du dog! Ägd! Vad du ägd? Jag dog precis! Du lever fortfarande, vad är för fel på dig? Vad är för fel på dig? Ja, jag är så cool. Åh, titta! En sån tung grej. Ett städ. Det tar vi med oss. Ska vi ha med oss det? Och jag vet inte varför vi behöver den. Men jag tyckte att vi behövde den. Om jag hoppar upp på dig. Ta ner ditt huvud. Och så tar jag upp ditt huvud. Titta! Värsta liften ju. Ja, det funkar jättebra. Det var så smooth. Ja. Men kom då. Kom då. Jag försöker. Men ta tag i väggen. Vad gör? Jag hjälper dig. Jag försöker komma upp. Det var fan jag försöker. Ja, du är uppe nu. Hej då. Titta, jag tror vi ska upp hit. Det ser ut som en rak väg upp hit. Varför är du uppe för mig? Det är bäst. Vi kanske behöver det där stället ändå. Här har vi en hammare. Ja. Och är det Tors hammare? Vadå? Vadå Tors hammare? Det var en simpel spikhammare, fattar du väl? Spikhammare? Vad skiljer sig en spikhammare från en vanlig hammare? Jävlar vad tung den är! Det kanske är en slägg. Vad ska vi göra med den här? Jag tycker vi ska in i detta huset. Upptäcka världen. Titta. Det var låst. Hallå, släpp in oss! Här borta är det ju någonting. Släpp in oss! Vadå? Kan man gå in? Det är typ ett torn och lite pinnar och lite saker. En torn och lite. Gå in i det här tornet. Varför är allt låst? Det är precis som ingen vill ha in oss. Till sitt hem. Ja, men exakt. Det är därför man har såna parkour skills. Oh. Här kommer min parkour skills. Parkour. Varför tog du tag i mitt huvud? Så, klarar jag dig. Se. Jag missar det. Jag ramlar ner, men alltså, jag klarar det fortfarande. Jag klarar det helt och hållet. Okej, hejdå. Vadå, vill du ha hjälp? Ja. Nej, jag tar mitt huvud. Jag tar ditt huvud. Nu går vi. Ser du bäst vi är? Titta. Jag tror vi ska upp hit. Oj. Det är ju en sån där lampa där borta ju. Varför hoppar jag inte bara? Ja, okej. Det är en jättebra fråga. Kan... Jag tar bara hoppar över dig lite snabbare. Kan du hjälpa mig? Fan. Jag behövde ingen hjälp, egentligen.
Du hjälpte mig i alla fall. Titta! En låda här borta. Det var tungt. Har du en låda? Men jag har... Slänger ner den. Var det det enda vi skulle göra här uppe? Det finns en sån här lampgrej. Jag tror det måste ju vara något mer än bara en låda. Nej, det finns en till låda. Du måste svinga dig runt här. Måste jag svinga mig runt denna? Ja, du får liksom ta tag i lampan och sen bara göra en svingelig sving runt. Mm. Ja, det är nog sant. Ja, jag ser lådan där. Vi får nog svinga oss runt. Ja, du ser den logiska aspekten där nu. Åh! Så jag kom upp. Ja, det är chill, jag har lådan. Va? Men jag kämpade ju med hela mitt liv och kom upp och så kommer du där och bara... Jag 360 no-scope parkourade. Jag med! Du var bara före mig. Ja. Vad ska vi göra med de här lådorna är min fråga. Den där hammaren. Ja. Ser den inte mycket ut som den där hammaren i... den där symbolen där i. Jo, de här två omringande grejerna ser ju typ ut som de här stora stengrejerna. Får den inte plats där? Jag vill kolla, de är ju till och med ihåliga ju. Ja. Vi stoppar in handen här. Hur får man in den? Kolla, Kia, släpp hammaren. Släpp hammaren. Okej, okay. Ska du visa mig hur man gör? Ska visa hur man gör? Så först får den rätt, så där. Måste man sätta in den åt rätt håll? Ja, det, så kan man också uttrycka det. Men det gör ju samma sak. Ska vi samarbeta? Du tar tag i handtaget och jag tar tag i toppen. Så där, och så kolla, man använder bara simpel fysik här. Om jag tar tag i den från motsatta sidan så kommer den ju hamna upprätt när jag väl lyfter upp den. Det tror jag inte, jag har gjort samma sak. Jo, nej, men det här är simpel fysik. Goalkey, jag tycker att du tar tag i handtaget, i tippen av handtaget, så tar jag toppen. Och så kan vi använda båda händer för att trycka in. Den hamnar ju typ rätt. Titta. Tryck om man in hjälps. Jag trycker in den så hårt jag bara kan. Ja, men den är inte tillräckligt långt in. Varför lägger du in, Kia? Jag försöker trycka in den. Jag får in. Kom igen. Det är ju knappt inne ju. Är det här så långt det kan gå? Kom igen nu. Där inne. Men gjorde... Fan. Ja, men det var satt ju perfekt där inne för att den inte fick plats. Ah. Men du kan inte tvinga in en goalkey. Kia, vi är ju dumma i huvudet. Är vi det? Du ser den här grejen. Mm. Jag sa ju att de där två bågarna ser ut som de här. Jag tror bara vi ska sätta den här jävla hammaren här uppe. Va? Nej. Fast det känns ju logiskt. Den borde ju vara här någonstans. Jag sa ju det! Det hände någonting. Nej! Kolla, jag är bäst! Nej! Jag tänkte göra det där för länge sedan. Jag tänkte, nej, det är helt ologiskt. Och så kommer du där och gör det. Åk nu. Jag är Titanic så länge. Awimbawe, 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 Awimbawe. Ah, fuck! Crash course! Det brinner ju! Vi måste släcka elden, Golke. Ja, hallå, är det någon där? Finns någonting man kan släcka elden med här? Det finns ett bord. Okej, vi tar bordet. Hallå. Hallå. Det finns eldpinnar här. Golki. Kom till båten.
Ni har hittat er. Jag tror på mig själv. Och allt jag tror på är det jag vill. Och det är det viktigaste här i världen. Jag är en sån som gillar el. Yeah. Va? Tänd elballehus! Okej, jag kollar upp på slottet. Jag tände eld på husen! Jag tände eld på husen! Pyrovan! Jag tände eld på husen! Pyrovan, Kia! Är det så man låter när man är en pyrovan? Nu brinner den! Fort öppnades jag av dig! Öppnades foten av att man var pyrovan? Det satt en fan så löste det pusslet. Va? Vad är det? Jag hade bara kul. Är det meningen man ska ha kul? Nej! Vad hände? Ja, det är ett hål här. Ja, hoppa ner då. Åh, shit! Vad är det här? Pyromanhålan. Vi har hamnat i helvetet. Förstår du väl? Ja, nej. What? Jag är här nu. Ja. Okej. Okay. Jag klarade mig. I en djungel hittar vi ett helvete. Och i den djungeln finns bara jag. Ja, gold case existerar inte. Ja. Oh, titta! Nej. Jag har kommit över! Gold case. Ja, chilla lite. Jag vill inte bli yxmördare. Oh. Är du en yxmördare? Nej, jag blir nästan yxmördare. Ska vi... Oj, jag ver. Ja, det var läbbat. Jag visste inte ens att det var avslutet. Så jag fick inte ställa mig på plattan. Men! Tack så mycket för ni har tittat på videon och sånt. Ja. Glöm inte bort att gilla och kommentera och subscriba och sånt till både mig och Golki. Ja, samma går det här. Man ska subscriba på Kia om man är cool. Och man ska subscriba på mig om man har swag. Ja, exakt. Det är precis det man ska göra.